Hej! Jag ska berätta lite om uttalet av SK-ljudet. Varför säger man skala men skära? Ibland uttalar man det sk och ibland sj. Jag kommer ge några regler och exempel på uttalet. Först måste vi titta på vokalerna. Vi har fyra hårda vokaler. Det är A, O, U och Å. Sen har vi fem mjuka vokaler. Det är E, I, Y, Ä och Ö. Hårda vokaler är lika med samma ljud. Ljudet sk låter oftast, nästan alla gånger, oftast som vanligt. Efter hårda vokaler. Till exempel, hård vokal A, skal. Skal finns på till exempel frukt, potatis och du skalar frukten eller rotfrukten för att äta. Så skal är substantiv. Skala är verbet. Jag skalar frukten, skalar banan, skalar potatis. Ska, hjälpverbet ska. Skapa. Skapa betyder ungefär samma sak som göra. Jag skapar någonting, en teckning, en målning. Så kommer en hård vokal, A, efter SK, så låter det som vanligt, sk, skal. Hårda vokalen O, då har vi exempel. Sko, som man har på fötterna ute. Skola, där man kan studera. Skog, där det växer träd. Skoja, som man kan göra för att vara rolig. Så är det ett O som är en hård vokal efter SK så blir det samma uttal, sk. Vi tittar på hårda vokalen U och exempelorden skulle som är hjälpverb, preteritum av hjälpverbet ska. Skura, man kan skura golv. Jag tvättar golvet med en trasa med min hand. Skum är till exempel när du tvättar håret med schampo så blir det ett vitt skum. Så efter SK, om det är en hård vokal som här U, så är det samma uttal som vanligt, sk, skulle. Och vi tittar på sista hårda vokalen, å. Och exempelorden, skål. Som man kan ha sallad i när man äter mat. Nu kan man ha sallad i en skål. Skåp finns i kök. Där man kanske har glas eller tallrikar. Skåp. Skåne,
som är ett namn på ett landskap i Sverige, långt söderut, längst söderut. Så är det en hård vokal efter SK, sk, så uttalas det som vanligt, som det stavas, sk. Då tittar vi på de mjuka vokalerna. Mjuka vokaler, lika med, ändrar ljud. Ljudet, SK, ändrar oftast ljud, oftast, nästan alla gånger, ljud, efter mjuka vokalen. Till exempel, mjuka vokalen E, sker, sken, skela. Sker betyder samma sak som händer, vad sker. Sken är preteritum av skina. Solen sken igår. Skela är också ett verb som beskriver när du tittar lite olika med ögonen. Ena ögat åker ut lite. Jag tittar inte på samma person eller sak, utan ena ögat åker iväg lite. Vi tittar på mjuka vokalen i. Då har vi exempel. Skidor. Skina. Skild. Skinka. Skidor kan jag åka på vintern när det är snö ute. Jag kan åka skidor. Skina är samma verb som sken, men det är infinitiv. Solen brukar skina. Skild beskriver när man inte är gift längre. Man kan vara skild. Och skinka kan man säga till en människas rumpa. Man har två skinkor. Eller så när man pratar om skinka så är det kött från grisen. Vi tittar på mjuka vokalen y. Då har vi exempel sky, skynda, skylla. Sky kan betyda olika saker. Till exempel så är sky en synonym till himlen. Sky, himmel. Titta upp i skyn. Titta upp i himlen. Skynda är ett verb. Om jag inte har mycket tid, om jag har bråttom, om jag är stressad, så skyndar jag mig. Skylla är också ett verb. Och skylla brukar man använda på många olika sätt. Till exempel om en person gör fel så kan man skylla på en annan person. Det var inte jag, det var han, till exempel. Man kan också skylla sig själv. Om någon säger till mig att jag inte får göra någonting och sen gör jag det ändå, då kan den personen säga till mig att skyll dig själv. Jag varnade dig. Jag sa åt dig eller till dig att inte göra det. Vi tittar på mjuka vokalen ä. Skära. Skär, skäms. Skära och skär är samma verb. Skära infinitiv och skär presens. Och det handlar om när jag använder kniv och skär. Till exempel gurka, tomat, bröd och så vidare. Skäms gör jag, det är ett verb, gör jag när jag tycker att något är jobbigt. Om jag säger fel ord på svenska
Och det blir en jobbig situation för mig. Jag ångrar mig och jag skäms. Jag vill försvinna. En mycket jobbig känsla. Det kan också vara så att man kan skämmas för någon annan. Till exempel om jag är i en mataffär och mina barn inte lyssnar på mig. De tjatar eller de lägger sig på golvet och skriker. Då kan jag skämmas. Jag tycker att det är jobbigt. Det känns jobbigt för mig. Bara ett exempel. Och vi tittar på sista mjuka vokalen. Ö. Då har vi exempel. Skön. Sköta. Och skör. Och skön betyder samma sak som bekväm. Till exempel, min soffa är skön. Den är mjuk och skön. Sköta är ett verb. Och det kan också användas på olika sätt. Till exempel, en person ska sköta sig. Ska lyssna. Till exempel, barn i skolan ska sköta sig. De ska lyssna på sin lärare. De ska göra sina läxor. De ska sköta sig. Men det kan också betyda till exempel sköta om. Jag sköter om disken. Jag tar hand om disken. Jag fixar disken till exempel. Man kan sköta om människor. Ta hand om människor. Och så vidare. Och sista exempelordet. Skör. Det beskriver hur något är. Till exempel porslin. En kopp. En mugg. En tallrik. Eller ett glas. Eller en vas. Som du kan ha blommor i. De är sköra. De sakerna. Det är saker som lätt går sönder. Du måste bära dem försiktigt. Och vara försiktig med de sakerna. Annars kan de gå sönder. Nu har jag gett några exempelord till varje mjuk och hård vokal för att visa hur man använder uttalet. Så är det en hård vokal efter SK så uttalas det sk. Och är det en mjuk vokal efter SK så uttalas det oftast sj. Lycka till!